Josefin Malmqvist här direkt ifrån ett soligt Sundbyberg. Här arbetar vi nu frenetiskt mot målet om att bli bäst i Sverige på integration. Den här veckan har sista delen av vår handlingsplan för ett bättre mottagande av ensamkommande barn blivit klart. Vi vill nämligen från politikens sida säkerställa att alla delar av mottagandet är så effektiva som möjligt och säkrar att de ensamkommande på bästa möjliga sätt får ett gott mottagande och blir självständiga, självförsörjande individer när de blir 18 år. Därför har vi gått igenom alla delar av mottagandet från en boendekedja, språkstödjande insatser och säkra att de får individuella planer i skolan som också genomförs, att utbildningen utformas utifrån dem. Praktik genom advisory board och psykologiska insatser med hjälp av landstinget med flera exempel. Den här veckan har vi också haft möte med Migrationsverket för att prata om deras beslut att göra Sundbyberg till en ny mottagande kommun för ensamkommande barn. Från och med juli 2018 så kommer Sundbyberg vara en av de kommuner i landet som först tar emot ensamkommande barn och unga när de först anländer till landet innan de sen blir kommunplacerade runt om i landet. Det här kommer ställa ganska stora krav på oss att vara kostnadsmedvetna och effektiva, strukturerade och flexibla i vårt arbete. Och jag vill säkerställa att staten tar sitt ansvar för kostnaderna kopplat till detta så att man inte skälper över kostnader på Sundbybergarna. Slutligen så har Arbetsförmedlingen den här veckan kommit med en särskild rapport när det gäller kvinnors etablering på arbetsmarknaden. Och det är verkligen ingen munter läsning. Här i Stockholms län så vet ju vi att utrikesfödda män har en högre sysselsättningsgrad än inrikesfödda män i resten av landet. Men för kvinnor så ser det väldigt annorlunda ut. Många majoritet har kort utbildning, grundskola eller kortare. När man tittar på personer som fyllt 45 år så har 2/3 bara kort utbildning. Och det är väldigt svårt för dem att komma in på arbetsmarknaden. Vi ser att färre kommer in och fler hoppar av sin etablering. Därför behövs ganska radikala förändringar. En del av de politikutvecklingsarbeten som jag lett under året har bland annat föreslagit ta bort retroaktiviteten i föräldraförsäkringen, inför kvalificering till våra välfärdssystem, säkerställa att kvinnor tidigare och tydligare får del av befintliga utbildningsinsatser som faktiskt finns och säkra att man också får del av arbetsmarknadsnära träning och praktik. Det är några av de insatser som vi har föreslagit och som jag tror är helt centralt för att bryta den här utvecklingen framöver. Det var allt för den här veckan. Stort tack för att ni har tittat. Hoppas ni får en riktigt trevlig helg. Hejdå!